Först ut i omhoppningen har vi Jörgen Larsson på Cassiopeia. Börjar på hinder nummer 7 i omhoppningen. Vi har 8 ekipage i den här winning rounden till omhoppning. Jörgen har med sig 4 fel från grundomgången. Klarar där 5, ska nu in till hinder nummer 6A. Går innanför där. Sen ska vi ner och hämta 11AB, fast åt andra hållet. Heter nu 14AB. Klarar även det. 2 hinder kvar. Hinder nummer 2. Och sen är det en lång galoppsträcka ner till 3B. Och klarar... Jajamän, 3B. Det är felfritt. Och tiden är 40:48. På banan, Mariano Maggi. Nummer 2 i omhoppningen. Har även han med sig 4 fel från grundomgången. Klarar hinder nummer 7. 4, 5. Innanför till sexan. Felfri. Ner, hämta upp 14A och B. Som är 11AB fast åt andra hållet nu. Där ser vi att han får ett litet missförstånd på hästen vid inhoppet i kombinationen. Klarar tvåan och sen är sista hindret 3B, en lång galoppsträcka. I mål på 4 fel, 38:78. På väg nu mot första hindret i omhoppningen, Roine Zetterman. Börjar här på hinder nummer 7, vidare till 4, båge upp till 5an. Väljer att gå runt till 6an. De två tidigare ekipagen har valt att gå innanför. Felfri på 6an. Ner vänstersväng, hämta upp kombinationen, den svartgula, som heter nu i omhoppningen 14AB. Felfritt. Ska därefter hoppa hinder nummer 2. För att sedan galoppera ner till 3B. Man har alltså tagit bort hinder 3A. Det är felfritt så här långt. Ja, i mål felfritt. Tiden är 51:17. Nästa ekipage till omhoppning, Louise Torgersen på Sinkadus. Börjar där på hinder nummer 7. Som är första hindret i omhoppningen. Har lagt upp ett relativt högt tempo från början. Klarar 4:an och 5:an. Vänder innanför till 6:an. Väldigt tajt sväng. Klarar 6:an. Här har vi ett ekipage som vill rida fort. Och vara felfri förstås. Så här långt ser det ut att kunna bli en snabb tid. Felfri på 2:an. Sista hindret. Full galopp. Jajamän. I mål. Noll fel. Tiden är 42:79. Nu har vi Emma Emanuelsson igång i omhoppningen på Hansa Kredit Obelix. Precis klarat av första två hindren i omhoppningen. Ska vi se om hon väljer att gå innanför till 6:an, det gör hon. En liten touch på 6:an, bommen ligger kvar. Vänstersväng bort, hämta kombinationen som består av 2 räcken. Oh, trillar in lite fort på A-hindret där, får ett nedslag. Hoppar snävt in på 2:an. Galoppsträcka ner till 3B. Som hon klarar felfritt och kommer i mål på 4 fel, tid 43:16. Ska se hur långt tiden räcker. På banan Sandra Jonasdotter med Karash 2. I omhoppningen i finalen i lilla rundan. Sponsras av Volkswagen. Väljer även hon att gå innanför till 6:an. Liten touch på bakbommen, den ligger kvar. På väg in i den svartgula räcker kombinationen. Även där
skramlade lite på A-hindret, men det står kvar. Felfritt så här långt. Klarar näst sista hindret, på väg till sista hindret i omhoppningen. Och ja, det är felfritt. Och där hänger hon lite löst innan mållinjen, men hon sitter kvar. 0 fel, 43-15. Här ser vi Marcus Westergren på Sorba J. Klarat in nummer 7 och 4. Klarar in nummer 5. Det är ju omhoppningen här i lilla finalen. 1.40. Kommer där väldigt snävt in på hinder nummer 6. Får en så kallad vägran. Blir ett missförstånd mellan häst och ryttare. Så. Klarade vi hinder nummer 6. Det gick bättre. På väg in mot räcke-räcke-kombinationen. Felfritt. Då är det så när man får en vägran så fortsätter ju klockan att ticka, vilket innebär att tiden går förlorad. Klara hinder nummer 2 på väg ner till sista hindret som är 3B. Ja, felfritt. På 3B. 6 fel totalt. 2 tidsfel. Tiden 62,6. Nu Victoria Almgren på Carpe Diem av Pan. Sista ryttaren ut i omhoppningen. Hon har en tid att slå som är 42,79. Vänder innan 46an som en del ekipage har gjort, vilket hon måste göra om hon ska slå den snabbaste tiden. Felfri så här långt, in i den svartgula, räcke-räcke-kombinationen. Hästen ser ut att vara med på noterna, 2 hinder kvar. Där ramlar hinder nummer 2, 4 fel. Får vi se hur långt det räcker. Felfri på 3B sista hindret, 4 fel, 41,97. En femte placering. Vi har en vinnare som heter Louise Torgersen, Sinkadus. Vi har en andra plats som heter Sandra Jonasdotter. Tredje, Roine Zetterman. Fjärde plats, Jörgen Larsson. Femma, Victoria Almgren. Och på sjätte plats, Emma Månsson. Marcus Westergren, sjua. Och Mariano Maggi, åttonde plats. Här får hon priser från sponsorn Globus. I form av en pokal och en premie på 9 000.